in i straffområdet till Kjartansson och 2-0 Malmö. Kjartansson som skjuter, och vilket mål! Fram till 3-1 för Malmö som replikerar. Vidare Örn, Kjartansson bombar in den bollen förbi en chanslös Jamal Blackman. Svall med den lyftningen, och då kommer läget i mål! David Svensson placerar in en volley bredsida, och Falkenberg har tagit ledningen. Jag kan säga det i pausintervju med Lasse. Här har vi Engvall. Engvall, skott i mål! Det är 2-0 Göteborg. Engvall trycker in med en duktig bössa sitt andra mål den här säsongen. Tom Pettersson. Pettersson tar den här långa, långa löpningen, och han är ju frisk i benen, och Lagemyr avancerar in och rullar enkelt in 3-1. Och det är hans andra mål under hans debutsäsong, och han lyfts upp av Sebastian Eriksson för att få ta emot extra jubel från bortaklacken.